Ja men hej och välkommen till en ny video här på Fotboll24 Det var en extremt bra respons på den första videon som jag laddade upp på min andra kanal och det verkar som att väldigt många är intresserade av en fotbollskanal vilket är väldigt kul att se, det var väldigt många som prenumererade. Så som jag sa i förra videon så kommer jag snacka om vilka jag tror att Real Madrid kommer att försöka ersätta Ronaldo med och hur de kommer att agera nu när de har tappat sin största Stjärna. Och i det här samtalet så kommer jag faktiskt ha med mig en kille som heter Viktor Som, ja, är väldigt intresserad av fotboll och du säger att du har koll på silly season Absolut, det har jag Först och främst vill jag tacka att jag får joina din lilla fotbollsöron här som du har skapat på Youtube, jättekul att vara med Ja det, det ska bli kul att, att höra lite, ja men, vad andra tycker och, och tänker och så. Det är därför jag har tänkt så att om ni också vill vara med och snacka inom video, så skriv i kommentarerna. Gå med mig i min Discord som är länkad i beskrivningen, så kommer det finnas möjlighet att vara med i en video. Eh, men då, eh, ja, Ronaldo har gått till Juventus. Han, eh, deras största stjärna, kanske genom tiderna, eller jag vet inte. Det, det är många som kommer säga att de har haft större stjärnor, men jo, han är ju... Ja, alltså, han är ju definitivt någonting speciellt som det kommer att ta lång tid att, att uh, ersätta i laget. Men de måste ge sig ut på jakt efter en ny stjärna eftersom att det är ett topplag. De förväntas alltid kunna vinna Champions League, ta Hemla Liga. Och uh, hur tror du att de kommer att agera nu när de har tappat Ronaldo? Då har jag faktiskt två spekulationer där. Antingen så kommer man öppna plånboken och köpa in Hazard som gjorde ett väldigt starkt VM. Och enligt mig så ska han ta hem liksom den bästa spelaren som i VM det här året. Eller så har vi en annan, är att man är nyss värvat en 17-åring från Brasilien, Rodrigo för drygt 40 miljoner pund. Okej. Okay. Man ska plocka in Bernardo Silva från Manchester City. Och då är deras tanke med att man köper en medelmåttig spelare som håller liksom klassen för Real Madrid, men satsar på den här Rodrigo som är 17 år, som gjorde liksom fem mål på tio matcher i Brasiliens högsta liga. Men... Så du menar så att Rodriguez är alltså typ en ung talang som de tror kommer kunna bli en ny stjärna? Ja absolut. Ja. Alltså han har... Skulle han... Spekulationen är att han är en ny Så att Okej, okay, men alltså min fråga är då så här, att hur många stjärnor och så, förväntade stjärnor värvar inte storlagen? Bland annat Real Madrid. Och vad händer med dem? De blir bänkade, de spelar i andra lagen, de får knappt någon speltid. Jag menar de hade till och med värvat James Rodriguez efter VM 2014 när han var en ren succé. Och han förväntades bli liksom en stor succé i laget. Men han fick ju knappt spela, han fick spela mindre och mindre. Och han hade ingen valen att lämna laget för att kunna fortsätta karriären. Hur eh, tror du verkligen att en 17-åring, visst en stor talang, men tror du att han kommer kunna, ja, nå upp till förväntningarna och få spela i Real Madrid? Ja, jag förstår men det är liksom, har han det som krävs så kommer han få spela. Men det, i dagens fotboll när det kommer upp så här spela på högsta nivå med Real Madrid, då är det sjukt svårt att vara en talang i det här fallet. Så fort han får chansen måste han ta dem, men så, det kommer bli svårt för Men de skulle inte lagt ner, öppna plånbok för 40 miljoner pund för en 17-åring ifall de inte såg Potentiella han har för att bli en världsspelare Så att, ja, det är en bra fråga att ställa sig Neymar och Mbappé är ju två stycken spelare som har ryktats ganska mycket till Real Madrid Inte minst Mbappé efter hans fantastiska VM Vad tror du om de möjligheterna? Jag menar, båda tillhör PSG och de har betalat väldigt mycket pengar för att få de här spelarna Tror du att de kommer släppa dem? Tror du att de kommer kunna gå till Real Madrid den här säsongen? Ja, Neymar har ju blivit en stor snackis om att han ska kanske lämna, men det tror jag personligen så tror jag inte att han kommer göra det. För att PSG la så stor summa på honom för att få hit honom till Paris och då tror jag inte att efter en säsong så släpper man till ett lag som Real Madrid. Och tittar man på Mbappé ifall han skulle förmodligen gå till Real Madrid så tror jag inte han skulle passa in där i laget. Den rollen Ronaldo hade och han ska uppfylla det här kravet. Det är för stort last för att den där lilla tonåringen ska dra det. Utan det behövs en mer lite erfaren spelare. klart, Mbappé har ju talang och så vidare men det är ett stort, det är ett stor uppgift att lyckas. Jag har också funderat på det där att även om man har gjort ett fantastiskt VM och gör det väldigt bra i klubblaget. Så är han ju alltid omgiven av andra världsspelare som är äldre än han. Och jag menar han har Neymar i PSG, han har Griezmann i Frankrikes landslag. Så det är precis som du säger, jag är väldigt tveksam på kommer en sån ung spelare kunna lyfta Real Madrid och bära Real Madrid precis som Ronaldo. Det tror inte jag och därför så känns det som att, att i så fall Neymar är mer ett realistiskt val. Min toppkandidat som Real Madrid kommer att satsa på säger Hazard. Han har erfarenheten, han har spelat i tuffaste ligan, Premier League. De såg ju hans kvaliteter, hans absolut toppnivå i VM. Det här VM såg man hans nivå och han ligger på. Han skulle ju dra det här stora lastet som Ronaldo har gjort. Det håller jag med om att Hazard skulle absolut kunna vara en spelare som skulle passa som ersättare till Ronaldo. Men det har ju också ryktats om Salah. De var ju väldigt sugna på han under hans succésäsong. Den, den gångna säsongen i Liverpool. Tror du att han är någonting som skulle kunna gå till Real Madrid för att ersätta Ronaldo? Han skulle absolut passa men tyvärr så tror jag inte det är troligt nu med tanke på att han förlängde med Liverpool. Men du tror alltså inte att det lockar för han att gå till Real Madrid och bli liksom main star i ett lag? så stort som Real Madrid? Jo, han skulle säkert vilja göra det men han har ju samtidigt blivit otroligt älskad i Liverpool så jag tror han trivs lika bra som han skulle göra där som han gör redan nu. Precis. Det känns som att han har ju hamnat i en situation där han kom till Champions League-final första säsongen med Liverpool han eh, spelar i ett lag som definitivt kan eh, kämpa om eh, att alltså, vinna Premier League kommande säsong. Så det känns som att det är för tidigt för han att lämna Liverpool. Han är inte klar där än. Jag tror man kommer ge det i alla fall en säsong till. Och se vad, de, vad det kan leda till. Men då har vi diskuterat Mbappé, Hazard, Neymar och eh, Salah. Men finns det någon mer som vi inte har nämnt? Någon surprise som man skulle kunna tänka sig att Real Madrid är ute efter för att ersätta Ronaldo med? Ja, den jag nämnde lite i början, det är ju Bernardo Silva ifrån Manchester City. Så ligger han eh, ganska högt upp på Real Madrids rad, skulle jag ändå få säga med säkra källor. Men tror du att han, alltså är han verkligen av den kvaliteten? Är han liksom en som kan bära Real Madrid, som kan fylla Ronaldos styr? Nej, det är han ju tyvärr inte de spelarna som är jämfört med, med Mbappé och så vidare och Hazard. Det är han inte, men... Jag tror att de inte vill spendera så mycket, öppna plånboken, alltså för Neymar och Hazard. Med. Och därför tycker de att Bernardo Silva är det optimala valet. Okej, okay, men... Ja, jag personligen tror definitivt att Hazard är eh, någonting som skulle kunna vara mycket möjligt att han går till Real Madrid. Men eh, som du säger, det känns mindre sannolikt med Neymar. I alla fall inte den här säsongen på grund av att han just har gått till PSG. Jag tror att han kommer stanna i PSG i alla fall en säsong till. Försöka en gång till nu när de har eh, Buffon i laget också. Inte för att han är en ung. Ett ungt tillskott men han är ändå en legend som säkert kan bidra med det lilla extra för att vinna Champions League. Han är ju även lagkamrat med Mbappé så även det lär ju vara lockande för Neymar att få tillhöra hans lag. sa däremot, ja, har ju alltid varit lojal mot Chelsea men som sagt, tror du att han kan ta det steget nu redan nu i sommar och byta till Real Madrid? Jo, men absolut, det tror jag. Han har ju varit där rätt länge nu i Chelsea och för att han ska ta den här nästa stegen och vara bland de här som i Ballandor, bland kandidaterna för att vara med i Ballandor så tror jag att han måste nästan byta till Real Madrid och ja, producera poäng där som han gör i Chelsea. Det är hans nästa steg för att kunna vara med och tävla om Ballandor då. Ja, han börjar väl nå den åldern nu när han är på toppen och det är väl nu han borde göra ett byte för att eh, liksom kunna, ja, prestera i Real Madrid om man nu ska gå dit. Men i alla fall oavsett vilken de ska ersätta Ronaldo med. Hur kommer det här direkt att påverka laget och stämningen i omklädningsrummet när Ronaldo inte finns med längre? Oavsett om de får in en Hazard. Vad tror du kommer hända alltså med ChimiNi-laget nu när de går in i en säsong utan Ronaldo? Alltså såklart, man tappar ju sin största målskytt, det gör man. Men jag tror samtidigt inte kommer påverka så mycket utan de har ju ganska stora ledare där som exempelvis Ramos och så vidare. Så att kemin tror jag kommer funka bra men spelmässigt så tappar man ju sin målskytt. Det är den enda skillnaden jag skulle tro hända. Tror du att Benzema, kommer kunna, eller Bale då om han blir kvar, kommer kunna fylla Alltså upp skorna tillfälligt? Liksom steppa upp och producera Resa in mål så som Ronaldo har gjort. Ja, Benzema har ju haft lite trögt och missat lite lägen här och där. Men Bale, absolut, så tror jag om han skulle stanna så tror jag att han skulle kunna komma upp på en nivå som Ronaldo har haft. Det kanske till och med blir så att han som har fått stå väldigt mycket i, i skuggan. Alltså han har inte fått spela så jättemycket nu på senaste. Att han liksom kan se det som en chans att han kan växa av att Ronaldo har stuckit. Att han kanske blir, ja, tills dess att de får in någon ersättare då. Att han kan vara lite mannen i mitten. Alltså den största stjärnan. Eller i alla fall en av dem. Ja, det var ju lite så när han var i Tottenham. Då var han ju... Då blev han deras största stjärna. Och där såg vi hur mycket han kunde göra på sin absolut högsta nivå. Mm. Så att det är en spelare som kan bli viktig för Real Madrid När den Men du, En sin... vi totalt har missat. Harry Kane. Han till Real Madrid. Harry Kane till Real Madrid. Vad tror du om det? Det jag fick höra så kommer han inte lämna Tottenham utan han är för stort hjärta både i England och för Tottenham och han slår ju rekord här så att han tror jag definitivt inte kommer gå till Real Madrid. Jag tänkte bara poängtera det största tappet som de får med Ronaldo det är ju i Champions League definitivt. Tittar man på de här avgörande matcherna då är det ju Ronaldo som har klivit dit med sina bicicletas och, och allt det där. Så att, en finalplats i år kommer bli mycket svårare för Real Madrid tror jag. Det håller jag med om. Tror du till och med att Juventus på sitt håll kan vinna Champions League tack vare att de får in Ronaldo? Det kan de absolut göra. De har ju varit starka nu i tre år nu på raken och riktigt starka i Champions League. Så att få ett sånt där lyft, det stärker ju bara laget så att de blir en bra kandidat till Champions League. Ja. Ja, nej men då har vi gått igenom lite vad vi tror om möjliga ersättare till Ronaldo i Real Madrid och hur de kommer agera. Men jag vill gärna veta vad ni tror och vad ni tycker om den här övergången. Vad tror ni kommer hända med Real Madrid? Kommer de att ta in en Hazard, Mbappé, Neymar eller kanske Bernardo Silva som Victor var inne på. Eller den här Unga talangen som de redan har tagit in Kommer han kunna fylla ut Ronaldos skor? Vad tror ni? Skriv en kommentar och diskutera i kommentarsfältet. Jag vill även tacka för att ni har prenumererat. Fortsätt prenumerera om du inte redan har gjort det. Slå på notiser så att du aldrig missar en ny video. Det betyder väldigt mycket. Och såklart, tumma gärna upp videon. Vi ses i nästa video. Hej då.